den här platsen bodde vi då. Storgatan i Jakobstad. Jag är ju född på den här tomten 1904. Det här huset fanns inte här då. Det här brann upp i stadens brand 1935. Så det är nytt fast det är gammalt idag. Idag har vi ju 2014 så det börjar bli väldigt gammalt det här. Jaha, här har de fått upp en skyltsida. Här föddes jag. Jaja. Ja, det finns flera minnen här i stan efter mig. Så vi kan ju gå vidare och se lite var jag har bott här. Ja, här har man bott. Det såg inte riktigt ut sådär det här huset, men det är på samma plats. Hit flyttade vi då jag var 6 år gammal. Så. Och där är det här röda huset, så där var min blivande fru Fredrika sen. Jaha, det är roligt att se hur den blev den här. 1905 så då kom parken hit och då kom statyn och så sen det har jag stått staty här i parken som har fått mitt namn här, Runebergsparken. Ja, här var nästa ställe var jag har bott. Här finns inte någonting kvar. Vi kan ju fara oss hit i min gamla skola, den lär finnas kvar här på andra sidan det här kvarteret. Det här var ju trevligt. Här finns min gamla skola kvar. Det här fönstret som syns dit högst upp i gaveln, så där var själva skolrummet. Liten kammare bara med en liten kakelugn som man kunde elda i och det höll värmen sen. Det var mor Westman som hade det här. Hon hade egen liten skola här, Anna-Lina hette hon. Det här är sig riktigt likt, alla hus är kvar. Hamngatan i Jakobstad. Här finns en skylt på väggen igen, här bodde min mor då hon dog. 1934. Här lite längre fram finns ett annat hus där var min far dog igen 1928, så det var det sista bostäderna de var på här. Sista gårdarna de bodde i. Det är en scoutförening idag som har hand om det här huset. Sjöscouterna i Jakobstad. Ja, här är vår gamla fiskarstuga. Den här byggde min far då 1910-11 ungefär. Jag var väl en 6-7 år då. Här har jag haft mycket roligt. Hit flyttade vi ut alltid på somrarna då jag var liten. Ja, den sista gången jag var hit i Jakobstad så var, jag tror det var 1851. Då ville det här stadens fäder, det var borgmästaren och gamla vänner härifrån stan. Så tyckte att vi skulle fara hit till vår gamla fiskarstuga och se. Och här var då alla och här var flickor strödde blommor på gången då jag kom och det var riktigt så där pampigt mottagande och de hade tillverkat en stol som var riktigt blomsterklädd och det var som en kungatron riktigt. Och då ville de att jag skulle sätta mig i den. Men sen så sa jag där vid dörren att i den här stugan så brukar inte jag sitta i någon kungatron. Den där får nog stå där. Så jag satte mig på en pall där innanför dörren och där satt jag nog sen. Topelius var här och det blev ganska livat sen framåt kvällen och natten, så det blev ganska lång natt. Mycket trevligt tillstånd. Ja, här var ett café som heter Fredrika. Jag kan tänka mig att det har något med min hustru att göra. Det börjar bli lite kallt. Jag tror jag ska fara in på en kopp kaffe här. Då kanske det har något goda bakelser här. Ja. Det är trevligt med vackra damer. Ja, men vad roligt. Är det bra? Och Fredrika, hon var ju en mästare. Det var hon som hittade på det här. Men det var intressant för man konstaterar här att det är Runebergstårtan som vi äter idag. Så det är nästan identiska med originalen som jag åt då. 150 år sedan. Det här är riktigt bra. Vi kan nog det här i Jakobstad.
Mm-hmm.